Hej allesammans! Detta är hur du skapar en karaktär-avsnittet. Efter att ha sett tidigare klipp i serien hur du spelar Dungeons & Dragons tycker jag du är redo att lära dig hur du skapar din egna karaktär. Att skapa en karaktär i 5:e upplagan av D&D är enklare än de flesta tidigare versionerna, vilket innebär att du kan lära dig hur det går till i bara ett klipp. En del spelare skapar en karaktär genom att först komma på en idé, till exempel en eldgalen gnomhäxmästare. Andra vill bygga en effektiv karaktär för att sedan skapa en bakgrundshistoria kring den. Båda tillvägagångssätten fungerar, men för att enkelt förstå hur du skapar en karaktär kommer jag bara skapa en vanlig fungerande karaktär. Vad som anses vara effektivt är ändå subjektivt. Det beror på vilken roll du vill spela tillsammans med andra. Vi kommer att använda Gwent som exempel och fylla i karaktärsbladet steg för steg. Dvärgaklärken Gwent Anvilback är en magiutövare, så den karaktären kommer ta lite längre tid att göra än en icke-magiker. Men jag kommer dela in klippet i 2 delar. Första delen kommer att gälla för alla klasser. Den andra delen riktar sig enbart till klasser med magiutövning. Nere i beskrivningen finns en länk till Gwents karaktärsblad om du skulle vilja titta på den i lugn och ro. Vi kommer fylla i de olika delarna på karaktärsbladet bit för bit. Om du skapar din karaktär med hjälp av den här videon har jag placerat denna symbol på skärmen så du kan pausa klippet, fylla i din del och sedan trycka igång den igen. Men vi kommer troligen behöva gå tillbaka till tidigare delar emellanåt. Låt oss nu ta en titt på ett tomt karaktärsblad. Som du ser finns det 3 sidor, men du behöver egentligen bara den första och den tredje sidan för att kunna spela en karaktär. Den mellersta sidan är till för bakgrundshistoria, fakta om din karaktär och andra detaljer. Sidan fungerar som en påminnelse för dig. Förvänta dig inte att andra spelare ska läsa den här sidan, för de flesta kommer inte göra det. Dessutom är det bättre om du låter din karaktär berätta om sig själv i spelet. Karaktärsval. Det finns 3 saker som kännetecknar din karaktär: klass, folkslag och bakgrund. De flesta av dina färdigheter kommer från din klass. Folkslag och bakgrund ger dig bara extra fördelar till dina egenskapspoäng och andra egenskaper. Så att välja din klass är det viktigaste valet för din karaktär. I klassen finns det flera arketyper eller underklasser. Till exempel, kämpar kan bli förkämpe, stridsmästare eller överjordisk riddare vid nivå 3. Men istället för arketyper har klärker gudomliga domäner. De måste göra det valet redan vid första nivån. Att välja en viss arketyp eller inriktning kan påverka din spelupplevelse rejält, även inom samma klass. Istället för att fokusera på att hela kan du till exempel kasta heliga eldslågor. I det här klippet kommer jag göra Gwent till en klärk i livets domän. I spelarhandboken finns en tabell som sammanfattar egenskaper och färdigheter för varje klass. Jag kommer regelbundet referera till klasstabellen i den här videon eftersom jag valt att Gwent ska vara en klärk. Det finns gott om folkslag att välja bland. Dvärgar, alver, gnomer, halvlängdsmän, människor, drakfödda, tieflings, halvorker och halvalver. Folkslagen på nedre raden har bara en uppsättning av fördelar och egenskaper. Människor har många valmöjligheter, medan de övriga har folkslag inom sina folkslag som påverkar deras fördelar och nackdelar. Dvärgar kan vara bergs- eller kulldvärgar. Alver kan vara hög-, träd- eller mörkalver. Gnomer kan vara skogs- eller stengnomer. Halvlängdsmänniskor kan vara lättfotade eller bastanta och så vidare. Jag väljer att Gwent ska vara en kulldvärg. Då får han fördelar och egenskaper som dvärgar har, plus det som är unikt för kulldvärgar. Bakgrunder ger dig olika sorters färdigheter, verktyg, språk samt en viss mängd startkapital. Deras namn är akolut, bedragare, brottsling, underhållare, folkhjälte, eremit, ädel, hantverkare av ett gille, utböling, vis, sjöfarare, soldat och gatubarn. Det finns inga underkategorier för bakgrunder, så när du väljer en bakgrund får du det som står i den. Jag väljer Gwents bakgrund ska vara akolut. Alignment betyder i det här fallet en inre kompass gällande etik och moral. Alltså din karaktärs uppfattning kring vad som är rätt och fel, gott och ont samt hur du utövar dessa saker i praktiken.
I 5:e upplagan av D&D finns laglydigt god, laglydigt neutral, laglydigt ond, neutralt god, neutral, neutralt ond, kaotiskt god, kaotiskt neutral och kaotiskt ond. Du får inga speciella för- eller nackdelar när du väljer det ena eller det andra, men en karaktärs inre kompass kan hjälpa andra spelare att förstå din karaktärs livsfilosofi bättre. Till exempel så att de inte blir förvirrade om din kaotiskt neutrala karaktär skapar en strid av en till synes oförklarlig orsak. Ett litet råd. Dungeons & Dragons är ett socialt spel. Försök att samarbeta i spelet, eller åtminstone inte ha roligt på andra spelares bekostnad. Du vinner inte spelet eller några vänner genom att få andra spelare att känna sig miserabla. Nu börjar vi bygga vår karaktär. Vi kommer behöva återkomma till din valda klass, folkslag och bakgrund flera gånger, så om du skapar en karaktär tillsammans med det här klippet, se till att ha spelarhandboken eller grundreglerna nära till hands. En länk till grundreglerna finns nere i beskrivningen. Egenskapspoäng. Din egenskapspoäng avgör hur effektiv du är på att utföra olika uppgifter. Poängen påverkar dina färdigheter, möjligheter inom strid, hälsopoäng, magiutövning med mera. Det finns 3 sätt att skapa dina egenskapspoäng. Det traditionella sättet är att använda tärningar genom att kasta 4 D6-or, ta bort den tärning som visar det minsta resultatet och plussa ihop de övriga siffrorna. Upprepa detta 5 gånger tills du har 6 olika siffror. Sen tilldelar du dem till dina grundegenskaper. Detta sätt har slutat användas i officiella spel, men en del föredrar fortfarande att kasta tärning om saken. Med metoden fasta tal kastar du inga tärningar. Istället har du en samling förutbestämda tal som du tilldelar till dina grundegenskaper. Det finns också poängköpsystemet där alla grundegenskaper börjar med siffran 8. Sen har du 27 poäng att fördela mellan egenskaperna. Ju större en siffra blir, desto mer poäng kostar att höja den ytterligare. Varje grundsiffra kostar 1 poäng tills du når 13. Efter det kostar en höjning 2 poäng. Det största talet du kan nå för en egenskapspoäng med poängköpsystemet är 15. Det innebär till exempel att gå från 8 till 15 kostar 9 poäng. För att göra det enkelt kommer jag använda fasta siffror. Men innan du börjar tilldela siffror är det bra att först kolla vilka fördelar du får från ditt folkslag. På det sättet får du bättre överblick var du kan placera dina poäng bäst. Jag vill att Grant ska vara en effektiv magiutövande klärk, så jag tilldelar 15 till hans visdom, så han får 16 totalt och får plus 3 till sin modifierare. Siffran här nere är viktigare än egenskapspoängen. Det är denna siffra som avgör om du får bonus eller straffpoäng när du spelar. 10 eller 11 motsvarar vad en genomsnittlig person har, vilket ger 0 till din modifierare. För varannan poäng över 10 ger grundegenskapen dig ett extra modifierarpoäng. Så till exempel, vid 16 får du plus 3 och vid 8 får du minus 1. Var uppmärksam på att andra klasser kanske använder andra grundegenskaper för magiutövning och klassegenskaper. Trollkarlar använder intelligens och barder använder karisma till exempel. Så läs noga vilka egenskaper som gäller för din karaktär. Kunnighet, räddningskast och färdigheter. Vid nivå 1 är din kunnighetsbonus plus 2. Att fylla i siffrorna för räddningskast är enkelt. Bara för över dina modifierare från dina respektive grundegenskaper. Gör samma sak för färdigheter. Vilka modifierare som passar ihop med vilka färdigheter står inom parentes. STR står för styrka, DEX står för smidighet, INT för intelligens, WIS för visdom och CHA för karisma. Om din karaktär är kunnig inom vissa räddningskast eller färdigheter får du markera cirkeln intill den och lägga till din kunnighetsbonus. Vid nivå 1 är den plus 2. Kunnighet med räddningskast kommer från din klass, men kunnighet med färdigheter kommer från olika källor. Klass, bakgrund och ibland folkslag. Din klass låter dig välja mellan olika färdigheter, men din bakgrund och ditt folkslag gör det inte. Och eftersom du inte kan stapla kunnighet på en du redan har, är det enklast att börja med kunnighet från din bakgrund och ditt folkslag, för att sedan välja resterande kunnighet från din klass. Som kulldvärg får Grant ingen kunnighet för färdigheter på grund av sitt folkslag. Hans bakgrund som akolut ger honom kunnighet inom inblick och religion. Så nu kollar jag på vilka val som finns kvar från hans klass. Klassen ger Grant kunnighet i 2 följande färdigheter. Historia, inblick,
medicin, övertalning och religion. 2 av dem har han redan från sin bakgrund, så låt oss välja bland de kvarvarande alternativen. Jag väljer historia och medicin. Nu lägger jag till kunnighetsbonus till de markerade räddningskasten och färdigheterna. +2. Klar. Passiv perception och andra saker du är kunnig inom. Passiv perception är 10 plus din visdomsmodifierare och kunnighet om du är kunnig med färdigheten uppfattning. Du kan också tänka 10 plus din totala uppfattningsmodifierare. Andra saker du är kunnig inom innefattar språk, vapen, rustning och verktyg. De sakerna kommer från folkslag, klass och bakgrund. Det är viktigt att läsa dina val ordentligt, för vad som ibland kan verka vara en egenskap, till exempel den dvärgiska stridsträningen från Grants folkslagsfunktion, är egentligen en samling saker han är kunnig i. Så, Grant är kunnig med stridsyxa, handyxa, kasthammare och stridshammare. Det är lätt hänt att missa sådana saker. För att undvika det, läs tidigare delar noggrant. Gör nu samma sak med verktyg och språk du är kunnig inom. Egenskaper och funktioner. Du för över dina egenskaper och funktioner från ditt folkslag, din bakgrund och vad din klass visar. Jag tycker om att lägga till parenteser som förtydligar var olika egenskaper kommer ifrån, men det är valfritt. För magiutövning är reglerna unika för varje klass, men var extra uppmärksam om du kan utföra ritualmagi, vilken grundegenskap som du utför magi med och om du använder arkanisk fokus. Men om ingen fokus för magi står skriven kommer du behöva köpa den lite mer kostsamma komponentpåsen för att uppfylla materialkomponenter för trollformler. Tursamt behöver du bara köpa en komponentpåse en gång. Grants gudomliga domän är livets domän. När du väl valt en arketyp eller en domän i en klass kan du inte få alternativa egenskaper som ingår i andra arketyper eller domäner, även om du multiklassar. Mer information om multiklassning kommer i nästa avsnitt. Jag bara berättar detta nu så att du inte tror att du kan välja 2 eller fler arketyper eller domäner från samma klass. Livets domän ger Grant bonuskunnighet i tung rustning. Så låt oss gå tillbaka till övrig kunnighet och språkrutan och lägga till den. Klart! Utrustning och pengar. Din utrustning kommer från din bakgrund och klass. Du får inte många valmöjligheter från din bakgrund, så låt oss börja där. För över utrustningen och guldmynten. Du får bara ditt startkapital från din bakgrund. Det finns alternativa sätt för detta med utrustning, men jag kommer inte gå igenom det i den här videon. Varje klass har en punktlista med flera alternativ för vilken utrustning du får vid start. De står skrivna i A, B eller C-alternativ. Välj ett alternativ från varje punkt. Jag väljer en stridshammare åt Grant eftersom han är kunnig med det vapnet, som en funktion han har fått från sitt folkslag. Vid nästa punkt väljer jag en lamellrustning eftersom han är kunnig att bära en på grund av att han är en livsdomänsklerk. Låt oss sedan ge honom ett lätt armborst. Vi kan välja en prästpackning eller en utforskningspackning. Låt oss välja prästpackningen. Vad olika packningar innehåller kan du läsa i spelarhandboken på sidan 151. På den sista punkten tilldelas Grant en sköld och en helig symbol. Eftersom det inte finns några ABC-alternativ här är de obligatoriska och inget vi väljer. Rustningsklass, hälsopoäng och annat. Låt oss räkna ut Grants rustningsklass. Eftersom han bär en lamellrustning får han 16 som startvärde, sen plus 2 från hans sköld, vilket blir totalt 18. Det är mycket för en klärk. Hans initiativ är hans smidighetsmodifierare, -1. Hans snabbhet kommer från hans folkslag, 25 fot. Det är så långt han kan röra sig under ett drag på sina korta dvärgaben. Ledsen Grant. För maximala hälsopoäng kollar vi hans klass. Den börjar med 8 i det här fallet. Sen lägger vi till hans konstitutionsmodifierare. Men det kan finnas andra egenskaper som kan påverka en karaktärs HP. Grants dvärghärande folkslagsfunktion ökar hans maximala hälsopoäng med 1. Det innebär att han får totalt 11 HP vid nivå 1. Du kan strunta i tillfälliga hälsopoäng. Du använder bara den delen när du aktiverar speciella klassegenskaper eller trollformler. Helartärningar kommer från din klass. För en klärk börjar du med en D8. Attack och magiutövning. Den här rutan påminner vad du kan göra med dina vapen. Det finns bara 3 rader för enkelhetens skull,
Men om du har många vapen och eller vet 20 förödande trollformler som utbringar skada kan du fortfarande använda dem, även om de inte står här. Men att skriva ner alla kan vara tidskrävande. Om du sett videon om strid och räddningskast vet du att när du attackerar sker det i 2 steg. Först attackerar du för att se om du träffar din fiende. Sen utdelar du skada om du lyckades med första steget. Se det avsnittet för att lära eller påminna dig om hur strid går till i D&D. För attackbonus med närstridsvapen använder du din styrkemodifierare och om du är kunnig med vapnet får du lägga till en kunnighetsbonus. Grant är kunnig med stridshammare, så +2, vilket blir 4. Skadan han utbringar med sin stridshammare är en D8. Den informationen kan du se i vapenlistan på sidan 149 i spelarhandboken. Lägg till sedan styrkemodifieraren +2, men lägg inte till kunnighet. Du lägger aldrig till kunnighet till skadan ett vapen utdelar. För kastvapen, till exempel kastspjut eller dolk, använder du fortfarande din styrkemodifierare. Men du kan välja att använda din smidighetsmodifierare för kastbara närstridsvapen om de har finess-egenskapen. Dolk är ett sådant vapen. För distansvapen som inte använder finess-egenskapen och som inte kastas använder du din smidighet. Grants smidighet är förfärligt dålig, men han har kunnighet med enkla vapen, så det kompenserar lite i det här fallet, men inte mycket. Om jag vore dig skulle jag inte lita på honom med det där armborstet. Du kan också skriva ner trollformler här. Till exempel, istället för att göra en attack med ett vapen kan Grant använda trollformeln helig flamma på sina fiender. Om denna trollformel kastas måste fienden göra ett smidighetsräddningskast. De måste då få 13 eller högre för att lyckas undvika trollformeln. Karaktärsdrag. Personlighetsdrag, ideal, band och brister har inga direkta eller mekaniska fördelar i spelet. Spelledaren kanske tilldelar inspirationspoäng om du rollspelar din karaktär väl. Inspiration innebär att du kan kasta om en tärning, men att rollspela en karaktär väl är väldigt subjektivt. Vissa spelledare har helt andra bedömningsgrunder för att utdela inspiration. En del utdelar inte ens någon inspiration alls. I bakgrundsdelen i spelarhandboken kan du se en hel del med personlighetsdrag, ideal, band och brister. Men de är bara förslag. Du behöver inte använda dem. Karaktärsdragen som står här har jag skapat på egen hand. Om du nått så här långt i klippet, grattis! Du har fyllt i första sidan av din karaktär. Om du skapar en icke-magiker som till exempel kämpe, munk, barbar eller spjuver är du nu klar med att skapa din karaktär. Kom ihåg att ditt karaktärsblad är bara en påminnelse om din karaktärs färdigheter och saker. Pappret har inte utrymme för din klass alla unika egenskaper, så du kan justera karaktärsbladet efter ditt tycke och smak. Vissa spelare som vet vad de håller på med kan till och med skriva ner allt de behöver veta om sin karaktär på ett blankt papper. Om du skapar en magiutövare eller bara vill se den sista delen av hur vi skapar Grant är det bara att fortsätta titta. Det är bara några steg till innan vi är klara. Magiutövningsförmågor. Nu går vi vidare till tredje sidan av karaktärsbladet. Grants utövande klass är Clerk och hans grundegenskap för magiutövning är visdom. Du kan hitta den informationen under trollformelsektionen som står i spelarhandboken bland klassegenskaper. Andra klasser kanske använder andra grundegenskaper för magiutövning, så läs igenom vad som gäller för din klass. Svårighetsgrad för räddningskast är det nummer fiender måste klara för att undvika vissa effekter från dina trollformler. Du kan räkna ut numret med följande formel: 8 plus din magiutövaregenskapsmodifierare, i det här fallet är det visdom, plus din kunnighetsbonus. Så Grants svårighetsgrad för räddningskast är 8 plus 3 plus 2, vilket är lika med 13. Hans trollformelattackbonus är hans magiutövaregenskapsmodifierare plus kunnighetsbonus, 3 plus 2, vilket är lika med 5. Han lägger till den här siffran om trollformen kräver att han kastar tärning för att göra en magisk attack, oavsett om det är för närstrid eller distans. Trollformler och cantrips. Antalet trollformler du kan lära dig och ha förberedda skiljer sig från klass till klass. Följande gäller enbart för klärker, så titta på din karaktärs klasstabell och dina magiutövaregenskaper om du skapar en annan klass som utövar magi. Varje klass har en trollformellista som du kan hitta i spelarhandboken på sidan 207. Oftast väljer du ett visst antal trollformler därifrån och du kan förbereda eller komma ihåg ett begränsat antal av dem åt gången.
Men till skillnad från många andra klasser vet Clerker alla trollformler i sin lista. Men de trollformlerna är huvudsakligen understödstrollformler och kanske inte lika destruktiva som andra klasser kan lära sig. En Clerk vid nivå 1, som Grant, kan förbereda lika många trollformler som sin magiutövaregenskapsmodifierare, plus en trollformel till. Så i det här fallet blir det 4. Istället för att skriva ut hela listan med trollformler skriver jag bara ner vilka trollformler han har förberett. Förresten, låt oss gå tillbaka till hans unika livsdomän-egenskaper. Som en livsdomän-Clerk har Grant några extra trollformler som han har förberedda hela tiden. Välsignelse och hela sår. Om vi tittar i klasstabellen kan vi se att vid nivå 1 har han 2 nivå 1 trollformelluckor. Det innebär att trots att han kan 6 trollformler kan han bara i praktiken kasta nivå 1 trollformler 2 gånger per dag. Det vill säga tills han återfår sina trollformelluckor efter en lång vila. Tursamt nog för honom finns det cantrips. Detta är trollformler som är så lätta och bekanta för din karaktär att de kan kastas hur många gånger som helst. Observera! Cantrips har inte lika starka effekter som trollformler med en eller fler nivåer och när du väl valt dem så kan du inte byta till några andra. Sådär ja, nu var det klart. Du har lyckats med att gå igenom hela avsnittet och skapat en magiutövande klass. Bra jobbat! Om du behöver veta mer om magiutövning eller om någon annan del av spelet kan du kolla det i seriens spellista. Om du inte har märkt det har det varit min plan hela tiden. Istället för att börja med hur du skapar en karaktär i den här videoserien har jag gått igenom de andra delarna av spelet först. Så om du skulle behöva är det bara att klicka på ett tidigare klipp för att veta mera. Jag hoppas att den här genomgången av hur du skapar en karaktär har varit till nytta för dig, även om den inte tar med allt. När du skapar en karaktär är allt egentligen du behöver göra är att läsa reglerna noggrant. Oroa dig inte för misstag, för även vana spelare gör dem ibland. Prata med din spelledare om du känner dig osäker på något. Visa för honom eller henne ditt karaktärsblad och fråga snällt om han eller hon kan kontrollläsa det för att se om det finns något eller några fel. Och med det har vi nått slutet för det här klippet. Lycka till med att skapa din karaktär och vi ses i nästa klipp. Roger över, Roger ut.